Varmt välkomna ska ni vara till årets 5:e avsnitt av Pantamera med e-sporten talkshow. Mitt namn är Yasin Lagmari och bakom mig har ni min co-host Sampe V2. Idag gästas vi av CS-spelaren Vanessa Nessa Ahlström. Och vi ska prata om Nessas livsstil, se henne möta med en one-on-one och den kvinnliga CS-scenen i stort. Välkomna! Välkommen till studion, Vanessa Ahlström. Hej. Tjena, välkommen. Tjena. Tjena. Hur var det att ta sig hit? Men det gick bra. Det gick bra? Smärtfritt. Hur känns det att vara här? Skitkul faktiskt. Nice. Vi börjar enkelt. Pantar du? Självklart. Det gör du? Varje Bra vecka. svar. Direkt liksom, hårt. Ibland tvekas det. Och Varje gillar vi. vecka? Är det en sån här specifik dag? Nej, men vi har liksom källsorterar allting och då går panten med det. Nice. Det blir typ varje vecka då. Okay, nice. Vi tänkte ju kicka igång dagens avsnitt med en liten video vi klippte ihop om dig. För att försöka summera Nessa. Och förhoppningsvis har vi gjort ett bra jobb. Ja. Och den ser ut så här. Welcome back to Poland. Welcome back to the biggest esports event in the world. Blitnall goes down. Sonic as well suffers the same fate, and it all falls down to Nessa. It's going to be a naughty round if she wants to win it. Take the first fight. Gabby will get the first shot, but Nessa starts to unload like a Loch Ness monster there. And this is now the grand final. It's all down to Nessa. She's coming in from the rear. She's in a good position to actually strike against them. Gets the first, but the bomb's being defused. Dignitas are our new champions at Intel Challenge. And they deserve the title as well. Well, the bomb's gonna get planted. You need to make haste. Art, again, facing all alone. There was no need for her to go for that. And now Nessa should be careful, looks the wrong way, but gets the spray right. It's a 1v1 now. And Nessa is gonna get the 1v3, clutches it out. Tread very lightly, Arcane Wave. They probably don't want to even look for a fade either. The spray is good. And now Arcane Wave have only Angie standing against 4 of Project C. With New York will be peeking round. The flashbang is good and the follow-up even better. Project C take it 2-0. Nessa with the Zedigo. She gets a nice headshot right there. And it's getting super weird here. Galaxy Racer throwing around potentially here. Nessa dirty helvete. Vad tycker du om videon? Ja, många roliga minnen. Gjorde vi det? LAN. Ja, verkligen. men det kan jag tänka mig. Ja, det var jättekul. Var det någonting du kände vi hade missat att ta med? Nej, alltså det var väl ganska bra summerat av de tidigare turneringarna. Nice. Jag blir taggad på Gibba. Ja, man men blir det blir man verkligen. ju. Nu ska vi iväg och spela igen. Men Vanessa, vi börjar lite enkelt. Vem är du? Vart kommer du ifrån? Från Sverige. Jag bor i Vaxholm. Spelat CS i typ 5 år kanske. Och innan dess så höll jag på mycket med ridsport och ridning. Tävlade i det. Gick ganska bra. Men sen så... Jag hade en operation i handen så jag kunde inte rida. Och då så, efter det så kändes ridningen inte lika kul så då gick jag över till CS. Och sen så, har jag spelat och tyckt... Med operation i handen, har det påverkat e-sportskarriären någonting? Mitt första lag höll på att kicka mig. Det Jag var så? väldigt ledsen över det för jag var typ 17 år och liksom, det var mitt... men det var lite tråkigt. Men det, alltså, jag spelade match, jag tror 1 eller 2 månader efter operationen. Jag fortfarande hade gips. Så jag liksom tejpade fast gipset på musen och spelade för att jag var så här, nej, jag tänker inte låta liksom det här stoppa. Ville verkligen Gibba. Jag tänker inte bli kickad liksom, det här går inte. Nej. Så att, och sen dess så... Men det funkade liksom? Alltså problemet var ju liksom sensorerna under kunde ju liksom inte få tejp. Alltså det gick lite knackigt om man säger så. Det var inte bästa matchen man har spelat, men det gick. Jag tänker bara, du sa att du har spelat i, vad sa du, 5-6 år? Ja, jag började spela lag 2017. Så. Men oftast får man ju höra de som är proffs och så vidare, att de har lirat det är 1.6 och det är source och allt vad det är. Du var inte där alls? Nej, alltså jag visste inte ens att e-sport var en grej tills jag var typ 16-17.
Och när jag började spela så trodde jag var lite naiv med, jag trodde att jag var den enda tjejen på internet. Typ. Jag bara, nej men jag ser ju inga tjejer, vad är liksom? Men det är många som upplever det så att typ, när man typ kollar på livestreams på Twitch och grejer, fan, jag måste vara den enda tjejen som är inne här i den här livestreamen. Eller jag måste vara den enda tjejen som spelar spel. Men det är inte så. Nej, inte längre. Alltså, det har ju verkligen varit stor förändring nu, alltså de senaste åren bara. Att tjejer får mycket mer plats och att det är mer socialt accepterat att jag studerar, då kan jag hitta en annan tjej som också spelar spel. Kanske inte samma spel men ändå har liksom e-sport. Men hur kom du in på gaming? Jag tänker när du var så sent ute. Alltså min lillebror introducerade mig när jag var lite yngre till typ Minecraft och höll på med lite mer lättsamma spel. Men sen, alltså, jag är ganska tävlingsinriktad och det är inte mycket action och tävlingar i det. Det är väl bara döda en zombie liksom. Ja, men precis. Ja, exakt. Så att då så mina kompisar som jag spelade Minecraft med gick så, men vi testar CS liksom. Det har mer att ge. Och i början, nej. Jag tyckte det här var så tråkigt. Jag liksom la av i några månader och spelade inte alls. Och sen kom jag tillbaka och bara, men det här, alltså, det är lite kul ändå. Alltså, jag var jättedålig så att jag var så, nej men det här går inte. Jag kan inte stanna på liksom den här nivån. Och sen så har jag varit fast sen dess. Vad tycker familjen om att ha en e-sportsutövare hemma? När jag var yngre och gick i skolan så var det lite så här, man vill sitta uppe sent och spela. Föräldrarna liksom, nu blir det läggdags. Men nu så är de jättestöttande och alltså, de har alltid tyckt att om det är det jag brinner för så ska jag självklart göra det. Så att... I skolan, så här, vad gick det för linje då? Jag tänker så här, var det något med det du håller på med nu? Nej. Nej, jag tänker så här, det finns ju e-sport. Jo, men jag tror att det kom ut samma år som jag skulle börja gymnasiet. Så att, men jag gick ekonomi så att det var verkligen annat. Vad var favoritämnet i skolan då? Ja, alltså jag har alltid gillat typ samhällskunskap, typ historia. Alla SO-ämnen har alltid varit. Okay. Hade du planer på att plugga vidare om det inte vore för e-sporten? Eller? Jag har pluggat lite på universitet till och från. Men det är väldigt svårt att balansera, spela på heltid, plugga på heltid och kunna liksom leva och andas däremellan. Så att, när jag blir klar med e-sport så tror jag att jag lär plugga någonting annat. Men Minecraft var liksom ingången. Det var första spelet. Och det var när du var 16 ungefär. Typ. Men det är ändå ganska ballt tycker jag. För att jag tror att många ser ju e-sporten som att så här, om du inte har gameat hela livet då är det ingen idé att ge sig in. Men sen kommer du och säger precis. Nej men så här är det. Och det tycker jag är rätt nice. Så jag tycker definitivt att det är någonting man ska uppmärksamma. Att man kan ju börja med gaming lite när som helst. Liksom. Ja precis. Jag kan om man kollar mina CS-timmar mot någon som kanske har spelat längre så har vi förmodligen likadana timmar. Så att hur många timmar har du på CS? Jag tror att jag är uppe i 11 000 nu. Ja, det är så pass. Så att, det är ändå stabilt. Nej, men det är väldigt många timmar. Det är väldigt många timmar. Jag tror jag kanske touchade 10 000. Men då streamade jag också i 8 år. Det var det enda jag gjorde, spela CS. Så det är väldigt många timmar. Jo, jag fick dem på typ 4 år. Ja, men exakt. Det är väldigt många timmar. Ja. Men du streamar ju och har en YouTube-kanal som vi hittade. Så vi har klippt ihop lite hur det ser ut där. Okay. Så jag tänker det blir annorlunda. Så jag tänker att vi kollar på det. Kawaii! I'm so fucking good at this game. Okay, Nessa. Let's go. Oh my. Jungle, you have a need. No. He's gonna. This one. I'm stuck. Oh nej! Oh my fucking shit. 60 barrels.
Jag tänker vi kan ju börja med att prata om den fantastiska CMS-tavlan vi har där bakom. Var kommer den ifrån? Det är faktiskt en familjemedlem som har målat den. Så det är så? Ja, då... Alltså, jag har en katt själv så det kändes det passande att han får bli lite... Men det är inte katter ni har? Nej, tyvärr inte. Ja, otroligt fin. Måste vi... Här har vi den på bild. Men du pumpade ut rätt många videos där 2018-2020. Ja. Sen försvann du. Ja, alltså jag fick väl något ryck att men det här med YouTube, det hade kanske varit kul. Men sen det blir ganska svårt att hålla igång. Alltså jag ville hellre fokusera på streamen för att det var lite svårt med båda. Men det var kul när det var. Det är kul att kolla tillbaka i alla fall. Ja. Men klippte du och sånt själv då? Några videos klippte jag själv. Det är ganska kul tycker jag att sitta för när man har liksom sin idé och få den igenom. Men ja, det var mest en klippare som... Är det svårt att hinna med liksom, jag kan tänka mig såklart, alltså att köra både och, men jag tänker du alltså lira proffs också. Alltså det är prack och grejer. Alltså, eller kör du sånt när du livestreamar också då eller? Alltså streamen kommer i andra hand. Det är först, okej, vi prackar, det här är våra dagar vi prackar. Så här, vi försöker köra 5 dagar i veckan och då så kan det bli allt mellan 3 till 5 timmar ungefär. Beroende på. Och då såklart har jag tid den dagen så streamar jag. Men om det inte blir så eller om jag blir trött, alltså jag vill inte att det ska påverka pracken sen. Bara så här, kanske dum fråga liksom, men varför streamar man inte när man prackar? Ja, nej, men det är... man vill inte visa det man nej, gör. men exakt. Ja, det är så här hemligt. Det är ju soppa deluxe. Jaha, okej. Nej men alltså så här, hade det inte varit intressant att testa på det? Tror jag. Jag tror att det hade varit mycket tittare. Alltså, ja, men det tror jag absolut. Så här prackar vi. Men alltså man kan ju göra lite fake-grejer. Typ att fake-prack. Ja, liksom. Det kommer det inte köras kommer här. vi göra. Nej, men det hade faktiskt kunnat vara något. Ja, men verkligen. Jo, väldigt intressant i alla fall. Ja, jag har aldrig sett det tidigare. Ja, nej, men jag tror ju att det hade ju sålt, eller jag på att säga. Men jag tror att många hade uppskattat det. Men verkligen. Det hade ju inte varit så positivt för din egna karriär. Ja. Och sen, när du streamar, eller när du spelar då en proffsmatch, det är på riktigt liksom. Streamar du den matchen eller är det off-stream då? Nej, alltså vi har ofta en caster som castar matchen då åt oss. Så att, men du streamar inte själv? Nej. Okay. För jag vill inte att streamen ska påverka datorn så att liksom det laggar. Eller att men de ska höra våra comms så att man har just det, strategier. Och sen tror jag inte ens att man får. Vi får ofta göra det, men då ska det vara liksom 2 minuters delay och sådär. Exakt. Så att det blir ju inte så integrerat. Men om du hade gjort YouTube-content, vad är det för content du hade gjort? Oj, alltså jag tycker ju att det är kul med CS-videos. Men så något i den stilen. Du var i köket där och dansade. Det var lite IRL var det kanske. Alltså, men man har väl haft några skumma. Det är väl typ, alltså jag gjorde lite cooking streams ett tag. Och då så var det Halloween tror jag. Och jag hade liksom min brorsas typ gamla hästkostym. Passade lite då när jag har ridit och sådär. Så att, man har ju testat lite olika saker. Men jag har inte vågat mig lite mer sedan dess. Nej. Och vi ska ju prata lite om din livsstil och lite om din hälsa faktiskt. Men innan vi gör det så har vi klippt ihop ännu en video som jag tänkte att vi ska kolla på. Right. Och den ser ut så här. So now I'm in the gym and I'm gonna do a back and shoulder workout. I'm gonna try and walk for like 40 minutes with the dogs. Maybe 30. I don't know. Don't like walking and it's really cold. So I'm a big fan of these like fast tortellini because they're so fast, and some halloumi that I've fried, which is approximately like 20 grams of protein. It's important to get yourself fueled up after the gym. Verkar ju ändå som att du håller en väldigt hälsosam livsstil. Ja, alltså jag försöker. Jag tycker att alltså om man ska sitta ner framför datorn kanske typ 10 timmar om dagen så ska man väl ändå ha lite balans i annat. Sen så har jag 2 hundar också så att det blir mycket promenader med dem. Känner du att det påverkar prestationen någonting? Ja, alltså på senaste så har jag försökt att göra på morgnarna gå liksom en 30 minuters promenad och då brukar jag alltid tänka okej, vi spelar den här kartan idag.
vi har det här problemet, hur kan jag lösa det? Och jag brukar faktiskt få ganska många bra idéer just när jag... Nice. Ja, men det blir en väldigt bra start på dagen, för man kommer verkligen in i ett tänkar... Ja, jag tror att det blir lite det här äta, andas, sova, spelet liksom. Det där är, alltså, jag tänker bara, själv när jag går promenader, alltså, det är alltid idéer. Man får idéer. Den är bra, den är väldigt bra. Men jag tänker så här, jag såg käket där och du snackade om protein och grejer. Är det viktigt liksom... tänker du mycket på så här, nu är jag gymmat, nu ska jag få i mig rätt mängd med protein och så vidare. Alltså, är du en sån? Nej, jag är ganska dålig på mat om jag ska vara helt ärlig. Men det såg nice. Ja, alltså, men det är ju precis, alltså, en snabb tortellini är väl liksom lite grönsaker, så det går ju liksom på 5 minuter. Vilket är typ lite, om jag kan laga någonting under 30 minuter så är då är det perfekt. Men ja, men jag försöker i alla fall äta så bra jag kan. Men... Och tror du att det påverkar alltså spelandet? Ja, gud ja. Alltså, jag känner ju jättestora skillnader i mina energinivåer om jag håller igång mycket med gymmet och äter rätt. Eller bra för mig. Alltså, då blir det verkligen... Man får inte de här som man kan tycka att man får energidipparna. Liksom. Speciellt typ efter lunch, innan middag, så kan det bli... Alltså, det blir mer jämnt under hela dagen. Hur gör du på matchdag? Är det samma rutiner då? Jag försöker att inte äta något tungt innan jag spelar match. Jag äter hellre lite och har liksom typ en banan eller någonting innan. Men för att jag tycker att det är liksom, man saktar ner för mycket om man liksom... Du inte komma in i matkoman. Precis, exakt. Storrunda. Ja, kommer där nu går det långsamt. Men det här med en hälsosam livsstil går ju lite ihop med mental hälsa och sådär. Och det antar jag att det kan vara väldigt stressat att spela på hög nivå. Hur gör du för att copa med det? Om jag ska vara helt ärlig så har jag inte riktigt haft problem med det. För att exempelvis, jag började ju ganska ung med att tävla med hästar. Och då är det liksom du och en häst på en arena själv. Och alla kollar på. Så att jag lärde mig ganska bra att hantera stress. Och det är liksom ingenting jämfört med att sitta framför en dator. Alltså jag kan ju inte ens se liksom. Alltså det blir liksom inte samma... Så att jag har aldrig riktigt känt att jag behöver... hantera det på ett annat sätt, utan det har bara kommit naturligt från det. Men är det samma sak om det är på LAN som online? Ja, alltså det är väl snarare då innan man går upp på scenen att man får lite nerver, men det brukar... Sen kommer skärmen liksom. Precis, ja, men det är ju liksom stopp nu är jag här, nu är jag här igen. Exakt. Ja, men nice. Vi såg en ganska nice bild på Instagram som fick oss att tänka att du verkar väldigt strukturerad. Och den ser ut så här, om vi kan få upp den. Ja. Är det här en grej, är det en daglig grej du gör? Ja, jag försöker, för att annars... Men jag tycker att det blir bra med lite struktur, för att då hinner jag med allting jag vill hinna med. För att annars så kan jag tycka att det blir mycket dödtid. Att men vänta, vad var det jag skulle göra? Och så blir det 30 minuter här, 30 minuter där. Man startar någon YouTube-video och sen så liksom är man nere i det hålet. Så att... Men jag tänker att det känns som att vi håller på att lära känna dig ännu bättre. Vi har ju skrivit ihop så här 10 snabba frågor. Okay. Vi tänkte bara beta av för att se vart du står. Är du redo? Ja. Det är du. Ananas på pizzan, ja eller nej? Ja. Men alltså, jag har inte förstått den här ananas på pizza-grejen. Men det är liksom, jag har helst ananas och kronärtskocka då tillsammans. Det är väldigt gott. För det blir liksom lite sälta, lite sött. Ja, men det här en annan fråga då. Banan på pizza? Nej, nu det är för långt. Fan! Men dock, alltså min lillebror är ju så här banan, kyckling, currypizza. Bästa han vet. Det är så nice. Ja, men det kanske är en 00-grej alltså. Jaha, ja. Vi är på ålder. Vi fortsätter. Katt eller hund? Katt. Ja, obviously. Helst utomhus eller inomhus? Utomhus om det är varmt. Om det är varmt? Ja. Så det är 3 månader i Sverige? Ja, mest inomhus då med datorn. Ja, obviously. Ringer eller smsar? Smsar. Okej. Du då? Jag vill bara veta det här. Ja, jag ringer faktiskt. Du ringer? Ja, men nice. Jag föredrar bara snabbt beta av det man ska beta av. Stökig eller prydlig? Prydlig. Okej. Gillar eller ogillar du överraskningar? Jo, men det är väl kul. Det tycker väl alla är trevligt. Ja. Som nu. Ja, men precis. Plankan. Spontant. Inte dem. Om du kunde bo vart som helst, vart skulle du vilja bo? Oj. Jag har ingen aning. Jag har tänkt mycket på det här. Varmt, kallt? Ja, alltså jag
kan se mig bo på ganska många ställen. Det är, alltså, har jag bra internet, bra väder och helst nära havet. Så vi tänker Portugal typ? Ja, lite svårt med portugisiskan, men... nej, men den går. Falo portugues, va? Och sen, obrigado, så är vi hemma. Så är vi hemma. En bonusfråga från mig då. Hoppar du på scroll eller på space? Scroll, självklart. Men jag har faktiskt bindats både och. Men jag har också det för jump bind. Ja, men exakt. Så att, den är med. Men ja, han blev lite besviken. Nej, jag kör ju då space och jag har aldrig kört den där scrollen. Det är ju därför du är content creator. Därför du är så dålig, trodde du skulle säga. Men okej. Hur skulle dina vänner beskriva dig med ett ord? Ordningsam. Alltså, jag är väl lite mamman liksom, i gänget. Ja, nice. Det uppskattas. Ja, men precis. Väldigt speciellt nu. Verkligen. Om du skulle bli drottning över ett eget land, vad är den första lagen du skulle tillsätta? Gratis internet. Den är faktiskt den är bra. Den är faktiskt fiber till alla. Ja, men alltså... Unlimited upp och ner, det är bara gibbaz. Nu ska vi gå lite tillbaka till gamingen, för du har ju precis signat med Godsent. Grattis. Yes. Tackar. Hur känns det? Det känns verkligen som att få en dröm uppfylld. Under väldigt lång tid så har vi inte haft ett sånt här stöd, och nu när vi är under Godsent så är det, alltså, det är en helt annan värld på så vis. Så att, det är verkligen jättekul. Men hur kom ni i kontakt med dem? De kontaktade mig faktiskt och frågade, alltså ville starta ett tjejprojekt, och vi var en 5 som hade spelat tillsammans under några månader. Och sen vart vi signade och här är vi. För nu har ju både SAS och Juliano dragit till världen. Och de var det bästa laget. Ja, i Europa. I Europa alltså? Ja. Fanns det i ENA alltså? Ja, jag vet inte. De har inte spelat mot varandra på nu 2 år, så att man vet ju inte riktigt. Nej, det är ju det. Men nu när den platsen ändå finns öppen, hur känner man inför det? Jo, men det är ju det. Vi vill ju ta den platsen, så att säga. Och det går väl åt rätt håll. Vi vann mot Europas andra bästa lag här om veckan. Så att ska vi bara fortsätta göra det konsistent. Men det är väldigt tråkigt att tjejer känner att de vill lämna scenen. Men samtidigt så tror jag att det kommer öppna en ny typ av dörr där vi kanske inte kommer vara lika isolerade i tjejscenen som vi har varit innan, utan att vi kan faktiskt spela mot och vinna mot bättre killag. Vilket jag hoppas är det hoppas jag med. Det hållet vi kommer gå mot. Det har varit svinkul. Men för en oinvigd då, hur är det att signa? Vad är det som förändras när man signat? Ja, men vi har ju ett annat support nu. Vi kör ju det här heltid. Och vi har alltså personer bakom oss som för det första mentalt, som det känns väldigt bra att någon tror på en istället för att det bara är vi i laget som är i vår lilla bubbla. Så har vi liksom ett team bakom oss som stöttar om vi behöver någonting. Ja, vi har ett problem så kan de hjälpa till att lösa det. Och sen så har det varit fantastiskt att vi kunde vara i deras kontor i 10 dagar och bootcampa och lära känna varandra utanför servern också. För innan signingen så var det ju bara ett projekt liksom. Precis. Och var det några som jobbade med något annat? Ja, vi har 2 tjejer studerade och en tjej jobbade. Och nu så är det då allt annat det liksom på fritiden, eller vad man ska säga. Ändå skön känsla att veta att nu kan man verkligen ge det. Alla i laget kör det full time nu liksom? Några studerar fortfarande, men då är det liksom deltidsstudier eller vad man ska säga. Okay. Så att, men är det här någonting du kan leva på? Alltså, streaming eller proffsgrejen? Alltså, ja, jo men det skulle jag kunna göra. Jag tänker, alltså när det gäller pengar och sånt, är det bara när man spelar ett team, får man pengar, alltså månadslön, eller är det bara så här prispengar, alltså när man vinner en turnering, alltså matcher, hur fungerar det? Jag har alltid undrat. Det är ju en månadslön då som har, och sen så självklart vinner du turneringar eller så får du ju då en del av prissumman. Ja, okej. Så man ser den här prispengarna lite som en bonus liksom? Ja, man brukar inte räkna med den, eller? Nej, alltså det är inte riktigt det du räknar med att det här ska jag leva på. Nej, okej. Så de här proffsspelarna du ser, det är inte ideellt arbete?
Nej. Utan de får lön. De får lön? De får pengar. Jag tänkte liksom, fan om de inte vann en turnering, det blir ingen lön. Nej, Nudlar till middag. Ja. Typ som nu i Valorant så är det ju inga turneringar för de som inte har kommit lika långt som vi, va? Men, nej, men det är inga turneringar på 4-5 månader. Och då sitter man ju där bara... Då är du broke. Rullar tummarna. Men får ju lön. Det är det jag menar. Ja, du får lön. Ja, man får fortfarande lön. Ja. Så att, då sitter man inte där och rullar tummarna och väntar på ingenting. Utan... Vad är den största prispotten du har vunnit då på ditt lag? Jag vet inte. När vi kom 3 i DreamHack Valencia. Eller när vi kom på andra plats vid IM Katowice Challenge. Intel Challenge. Ja. Det är ett långt namn. Alltså det är Katowice fast för tjejer. Så vi kom 2 där. Så jag minns inte vilken som var störst, men något av dem. Vad låg det på ungefär? Så... Då var tjejturneringarna tror jag på antingen 50 eller 100k euro. Okej. Ja, så att det var, det var bra prispengar. Ja, verkligen. Men ni har ju vunnit, ni har ju kommit väldigt mycket 2, 3. Ja. Och alltid ändå varit där och nosat på första platsen. Liksom. Hur går tankarna kring det? När kommer ni ta steget och vinna? Ja, alltså det har ju varit jättefrustrerande. För det har ju också, självklart nu ska man inte skylla på någonting annat, men det har ju varit svårt att då mäta sig med alltså, de bästa lagen som hade då stora organisationer som har supportat dem i flera år. Och när vi kommer där och liksom hobbyspelar liksom, fast försöker att vinna. Så att, jag tror att det kommer ändras nu när vi har support och kan faktiskt fokusera 100%. Kul. Men nu kommer vi till ett moment som jag faktiskt väntat på väldigt mycket. Du är flygande reporter den här säsongen. Och det har ju varit otroligt kul att se dig göra massa roliga saker. Och ni 2 har ju varit på utflykt och testat en av dina hobbys. Ja. Antar ju att det är ridning i och med att vi pratat om det innan. Men det är bara en gissning. Men jag tänker att vi kollar och så ser vi hur det gick till. Jag har tagit mig hela vägen till skogen. Lövhagen, det är stället vi är på just nu. Vi ska rida lite häst idag. Vi ska träffa Nessa. Hon ska lära mig grunderna kring ridning och sådär. Jag har ju liksom aldrig ridit hela mitt liv. Jag har suttit på en häst en gång. Och det var jäkligt läskigt. Men vi får se hur det går. Det kommer bli jäkligt intressant. Häng med! Tjena! Tjena! Är det bra? Ja, hur är det själv? Jo, det är fint. Jag är fan taggad på det här. Men vi rullar in här och kollar vad som händer. Vi kör! Ja. Hej! Herregud. Vad är det som flyger ut? Ja, det är vatten. Shit. Det känns som att du ska käka upp mig. Jag touchade den. Oj. Wow. Alltså jag är ärlig, alltså. Jag är fan lite rädd alltså. På riktigt. Duktig. Alltså jag tycker det ser så häftigt ut. Tycker du? Ja. Är du redo att testa lite? Jag tror det alltså. Ja. Eller ja. Ja, det är du. 3, 2, 1. Ja. Sådär. Det här är så läskigt. Jag tror inte folk fattar hur läskigt det är. Jo, det går så bra. Nu går vi höger i koningen. Hörru, så går du cirkla för det. Han kunde inte bry sig mer. Alltså, fan. Tror du att du vågar trava om jag håller i honom? Alltså... Ja, det tror jag. Ska jag göra det? Jag tror det. Jag tror att du klarar det. Kom. Jag kommer till av. Den här, min fot är på att flyga av. Shit. Alltså jag känner mig typ klar här inne. Men jag tänker lite utomhus. Ska vi rida tillbaka mot... Ja. Det kan vi göra. Nej. Du får hålla emot så att han är... Ja, okej.
Okej, men vad tyckte du gick bra? Alltså, eller så här, var jag sämre än förväntat? Eller vad känner du? Lite svårt med styrningen. Det kanske förbättrat till nästa gång. Men det är väldigt mycket att tänka på. Jag tyckte ändå att i helheten så gjorde du väldigt bra. Det är godkänt. Ja, verkligen godkänt. Jäklar. Ja, men om jag är godkänd då är jag nöjd. Det är över förväntan nästan. Jag ska vara helt ärlig alltså. Ja, men fan vad kul det har varit ändå. Helt ärligt. Ja, verkligen. Precis. Kurre. Ja, men det var ju ridning. Det var ju ridning. Ja. Och hur kändes det spontant för dig? Det såg ju väldigt nytt ut. Ja, det var en helt ny grej för mig, om jag ska vara ärlig. Det där med styrandet, liksom, gå höger, gå vänster. Liksom. Men jag tror man måste liksom visa tydligt. Ja, men det tror jag också. Inte dalta. Nej, men det är ingen ratt. Det är ingen ratt på bil. Alltså, det går inte. Den funkar inte. Nej, tyvärr inte. Men jag vet inte. Jag behöver nog några fler timmar där. Så det här var ju ändå första gången som du... Ja, jag har suttit på den här en gång innan. Då har jag hoppat upp, ta en bild till Instagram, hoppa ner. Riktig influencer. Ja, så det är en halv gång liksom. Men jag har inte liksom ridit. Nej. Så... Men rider du fortfarande? Nej, jag har lagt av för 3-4 år sedan. Och har kanske varit på en häst liksom 1-2 gånger efter det. Men är det som att cykla, att man ändå alltid... Ja, alltså det går ju lite på autopilot när man väl kommer in i det. Men det är ju självklart, man är ju inte på samma nivå nu som man var då. Du kan ju inte tävla direkt. Ja, det blir nog några timmar innan vi är där. Men... Saknar du ridningen då? Ja, alltså jag associerar det med väldigt, bara positiva minnen på så. Men det var ju väldigt tidskrävande. Alltså, det var ju hem efter skolan liksom, till stallet och var där tills man typ gick och la sig. Så att jag saknar inte riktigt den tiden jag behövde lägga, men verkligen att vara ute och med djur. Det var inte... För min svärmor bor på landet bredvid ett stall och det ser ju ut att vara ett heltidsjobb. Ja, verkligen. Men är det? Alltså, kan man ha ett vanligt jobb och ändå... Ja, ofta så har du i så fall hästen på inackordering. Så att du har liksom en annan person som tar hand om den under dagen. Och så kommer du sen när du är klar med jobb och sådär. Och gör det roliga. Typ. Bara en liten sån här fråga till dig här. Har du ridit? Nu kliar ögat här. Ja, men det är helt okej. Nej, men jag har ridit. Nej, men som sagt, jag gjorde en vlogg där jag skulle testa. Så då, när man ska spänna maggrejen så hade den här hästen tryckt ut sin mage. Så när jag satte mig så kände jag bara helt plötsligt att hey, I'm going down. Och jag tänkte så här, men om jag lägger mig, alltså om jag landar på ryggen här, då är det fine. Alltså det var ett sånt slag. Alltså, jag tror jag har sett det. Ja. Den finns på YouTube. Och sen, men sen så var jag tvungen att testa rida igen så att det skulle bli ärrad for life. Och då gick vi ändå en cirkel på kanske 1,5 kvadrat. Det låter som mig. Ja, lite sådär. Gå runt. Men det var trevligt. Det var läskigt. Men jag tänker att det måste ju vara en otroligt ball grej att kunna... Jag tänker, det är ju naturens motorcykel. Liksom, alltså. Jo, alltså det är ju verkligen en sån mäktig känsla när du kan styra ett djur på, jag tror hästen vi red var liksom typ 500-600 kilo det är muskler. Sjukt! Ja, alltså det är verkligen... Käkar ju bara gräs. Det är inte så att de går och äter proteinbars utan det är gräsmuskler det där. Men en sån spark och du är out. Så det är ballt. men du har ju tävlat. Ja. Men det är ju otroligt många grenar som jag har förstått det. Ja, jag tävlade i hoppning och dressyr. Och då är dressyr när man ska liksom sitta och dansa fram med hästen. Det ska se bra ut. Precis, man sitter och ser ut som man inte gör någonting. Men hopp, det är som höjdhopp. Ja, precis. Inte höjdhopp. Du liksom har en hinderbana som du springer runt och inte hoppar Stefan över. Holm, utan alltså man hoppar... Precis, över och springer runt. Hur högt är de där? Oj, när jag tävlade så red jag ponny. Så beroende på hur stor hästen är så hoppar du olika högt beroende på det. Men alltså, det var väl upp till runt om 1 meter. Och då tror jag ponnysarna i red var typ 1,30-1,40. De hoppade så högt? Ja. Jaha, ja. Gud vad sjukt. Ja, det är jättekul. Alltså fart och fläkt. Ja, det kan jag tänka mig. Men har du... Förlåt, nu avbryter jag här. Men, jag kan verkligen inte släppa att du
har trillat av den här. Ja, nej, det var högt upp också. Kan vi inte kolla på det? Jo, men jag vet inte om vi kan få fram det. Det finns jag vill jättegärna kolla på det. Kan vi bara... Åh jävlar! Åh jävlar! Gick det bra, Yasin? Gick det bra? Ja, men sådär kan det gå. Alltså. Hur hade du ont i ryggen länge efter? Ja, nej, men jag var ju snabb upp där, men problemet var att det var ju adrenalin alltså. Och jag trodde inte att hästar var så högt över marken. Så jag tänkte att alltså, nej, men det kommer vara en skön landa snett på axeln. Bara, jag är tillbaks. Men det var verkligen dodom. Och jag kände bara pulserande i ryggen. Nej, det var en upplevelse. Men jag hoppade ju som sagt på strax därefter och fortsatte. Men det är viktigt ändå, för annars kan man ju få det här att... aldrig igen liksom. Precis. Och det vill man ju inte. Nej, så att, exakt. Nej, men det var nice. Men nog om hästar. En sak som är ny för i år är ju vår lifehack-tävling där man kan vinna otroligt nice med priser. Men innan vi kollar på priserna och hur man vinner så tänkte jag fråga dig, har du något lifehack du vill dela med dig av? Ja, kanske hur man ska hålla musmattorna rena. Ja, nice. Det här vill jag veta. Ja, precis. För det är alltid det värsta. Så då ska man ha en sån här mjuk skumgummisvamp. Och så bara vanligt kallt vatten. Och liksom behöver du bara använda den mjuka delen av svampen på musmattan så blir de typ som nya. Hur torkar du den? De låter självtorka. Ja, det är så? Ja. Men det blir liksom, den sliter inte ut, men det blir rent. Nice. Så att det... Kom du på det där själv? Eller? Jag fick det av en gammal lagkamrat innan ett LAN för att alla våra musmattor i laget såg... De hade fel saker. Jag kan behöva göra det. Ja. Nej, jag tror det med. Och ni där hemma, om ni har något lifehack och vill ha chans att vinna de här fantastiska priserna så allt ni behöver göra är att dela ert bästa lifehack på antingen Instagram eller Twitter med hashtaggen Pantamera med e-sporten. Och tävlingen avslutas den 16 december när vi har våran livestream. Så go share your lifehack. Och nu ska vi gå och signa lite boards och kolla på våra priser. Vi har ju allt ifrån Lenovo dator tror jag det här är. Nej, men det ska jag inte säga. Vi ska bara kolla. Ja, men det är en dator. Ja, det är det va? Det är en dator. Lenovo dator, vi har lite Xbox One, lite kontroller och sen min personliga favorit. Det ska ligga en guldpenna där. Och här är den här boarden som du ska signa här nästan. Oj, okej. Så jag kommer runt med den. Ja, är den... Du bara välja vart du vill. Jag tar väl under Pantamera då. Nice. Fan, det är stora namn på den här brädan. Ja, men det är det jag menar. Och den här kommer ju någon då vinna då, antar jag. Ja, jag tror inte att det är du och jag som... Nej, okej. Nice, snyggt! Så där, ja. Så den här börjar ju bli väldigt nice. Det här är ju min personliga favorit. Oj. Jag är med. Jag är så jävla med. Men nice. Och då kan vi ju återgå till våra stolar och fortsätta denna... Jag ska bara få den här och fast. Inte falla. Ja. Nej, för det här är ju min personliga favorit. Men jag vet inte hur ni fick den att stå innan. Ta med den upp. Men sen har jag en väldigt intressant fråga. Det handlar ju om mitt älskade Valorant, självklart. Det är ju många tjejer som går över dit. Det är många nya tjejer som signas i Valorant-scenen. Och sen har det ju faktiskt stått lite still i CS-scenen om man jämför. Och... Lugn nu för fan. I'm just saying. Men vad tror vi att det beror på? Men Riot har ju haft en helt annan synvinkel på att de ska inkludera tjejer. Tjejer ska ha en plats i Valorant. Det är, alltså de hör hemma här. Och har fått mycket då mer... både att de har synts mer jämfört med i CS. Där det har kanske varit lite mer negativ syn. Nu kommer tjejerna och snor pengar från killarna liksom. Men jag tror också att en stor faktor har varit att just CS skapades liksom för 20 år sedan. Och tänk då hur många tjejer som har då spelat det från när det kom. Och jämfört med hur många tjejer som spelar nu och kan börja spela Valorant från sekunden det släpps. Och det blir ju liksom en annan skill gap då mellan tjejer och killar. Så att jag tror att det också hjälpt att för tjejer att ha en plats i scenen. För att det finns mer tjejer nu helt enkelt. Ja, men inte mer lockande då, med en spelutvecklare som faktiskt prioriterar? Ja, alltså jag har testat att spela Valorant. Jag testade lite i betan och sådär. Men det är väldigt svårt när man... Alltså jag tycker CS är det roligaste spelet. Så att spela någonting
jag kan liksom inte gå in helhjärtat i ett annat spel. Nej. Jag känner mig inte klar. Inte just nu i alla fall. Nej, jag känner mig inte klar här. Nej men Kanske i framtiden. Vinna 2 till stora turneringar. Ja. Och så får vi se, liksom. Vad tycker du att CS behöver göra för att alltså, tjejscenen ska bli bättre där? Så att säga. Är det lite som du snackade om innan kanske, att tjejer möter killag eller att man mixar kanske lag med tjejer och killar och sådär? Ja, det hade för sig varit jättekul att se hur det hade gått. Men jag tror också att mycket ligger på tjejerna som spelar. Att nu om någon gång så har vi verkligen... Det är dags att visa att vi faktiskt vill bli bättre och lägga in ett kol. Samt att jag har turneringar, eller i alla fall ha... som för 2 år sedan så hade vi liksom Katowice på våren. Vi har DreamHack-turneringar på sommaren och hösten. Och det är ändå liksom 3 stora turneringar. Och sen med lite små saker. Då har vi ändå ett kalenderår där man kan planera lite. Att men okej, det kommer en turnering i februari. All right, då förbereder vi det. Och liksom, jag tror att det hjälper till att hålla scenen rullande. Men har du några tips till andra tjejer där ute som eventuellt vill satsa? Kör hårt. Låt ingen säga emot dig. Alltså jag tror att innerst inne så vill vi alla att tjejer ska kunna få en plats i e-sport generellt. Så att även fast det kommer alltid finnas rötägg som kommer säga nej, gå härifrån, gå till köket. Men ja. Men hur kom du in med till det här projektet du hade med dina lagkamrater? Hur hittade ni varandra? Jag kände 2 Aurora och Hegge från innan. Och jag hade precis lämnat då mitt tidigare lag, eller vi hade gått isär för att de var lite äldre och livet kallar. Och då så letade jag efter ett nytt projekt och då så de kontaktade mig och hej, vi håller på med någonting här, det här kan bli en kul grej. Och så körde vi till och med i december, sen så bytte vi en spelare och fick då våran nyaste tillskott Astra i våren. Och sen så har vi kört sedan dess. Kul. Men vi mötte ju varandra i en 1-on-1. Ja. På intressanta villkor. Det är ju, som sagt, jag tror att det är produktionen som med flit försvårar för oss deltagare varje gång vi är här. Men jag tänkte att vi skulle kika lite på hur det gick. Vill ju bara säga att det känns som att det blir sämre och sämre gear för varje gång vi gör det här. Ja, men vi får hoppas att vi har tur idag då. Ja, men exakt. Jag tror att man hoppas på tur mer än vad man hoppas på sin skill. Men det är först i 10. Right. Är du redo? Jajamensan, då kör vi. Då kör vi. Det är ju en fantastisk 64-tick vi bjuder på också. Så att Ja, men det är så. Det kan ju funka för dig. Vanlig 64-tick. Ska vi se här. Ja, jag är med. Ja, ge det bara lite försprång. Oj. Det sprayen ser... Jag blåser på musen. Hoppas... men det där är bara tur. Alltså det där är så mycket tur. Alltså jag skulle bara... Man blir nervös när liksom där jag ser vart du är. Nej, vänta nu. Nu börjar jag skjuta tillbaka. Ja. Nu så. Jag är inte långt ifrån nu. Blir lite nära nu alltså. Okej. Ja, men det är jämnt. Det är match. Det är en till alltså. Nej, jag tror inte ens jag har träffat dig. Jag är skitlåg. Ja! Men där är vi. Jag vann RNG. Thank you. Men nära i alla fall. Ja, men faktiskt, det var en jämn match. Jag kommer gå och köpa den här musen sen. Precis. Och där är vi. Okej. Ja, nej, men det började starkt. Sen gjorde du comeback. Och sen vann jag lotteriet. Ja. Ja, det var lite så va? Ja. Men det är 64 tick. Ja. Jag vet inte om det är 100... Hur många hertz? Jag vet, alltså, det kanske är någonstans mellan 60 och 80. Nu är vi där igen och klagar på equipment. Nej, men alltså, nej. Och den här musen, jag tror att han har sitt garage här bakom huset. Där han har pillat ihop något. Hemmabygge. Ja, det är hemmabygge. Men fick du inte lite så här bara, fan, CS, det var nice. Ska jag inte testa på lite? Ja, nej. Alltså varje gång jag rör CS så bara känner jag min kärlek för Valorant bara explodera. Ja, det är färgerna, det är känslan, det är abilityerna, det är gubbarna, det är auran, det är allt.
Men kul med en jämn match ändå. Ja, nej, men kul att äntligen få vinna såna här tävlingar. Ja. Jag tänker Behövdes en vinst. Ja, nej, men jag tror de senaste 4 har ju du fått totalstryk. Alltså. Och han förlorade med 18-0. Ah, ja. Ja, men då är det FIFA. Ja, hockeyn var jämnare, eller? Det var det inte. Men vi kan släppa det och gå vidare. Ja, men vi förhoppningsvis så nästa. Ja. Men vi ska gå vidare till en väldigt rolig grej som heter fördomar. Och då har vi bett tittarna ställa lite fördomar till dig. Och så ska du bekräfta eller dementera om de är sanna eller falska. All right. Numero 1. Du älskar när saker är symmetriska. Ja, men det är väl trevligt. Men jag tänker ändå att det går ihop med ordning Ja, och sådär. alltså det kanske att ta lite en nivå högre kanske. Så här, sortera typ, jag vet inte vad det är. Men ja, symmetri är väl trevligt. Det är trevligt. Vi tar ett ja på det. Så Ja, vi har det vet jag. en av 3 här. Nummer 2. Hälsosam mat, ja. Men salami-pizza går inte att slå. Nej, jag gillar inte salami-pizza. Det var ju ananas. Men varför är det salami? Varför kan vi inte bara skriva pizza? För då kanske vi får ett ja. Ja, men pizza har ju sin... det har sin stund, men inte alltid. Nej. Det ska liksom vara ett... Special occasion. Ja, jo, Det ska vara ananas. Det också. Ja, det är med. Ja, det också. Nummer 3. Godsent i all ära, men du har också drömt om NIP. Nej. Du har inte det? Nej, när jag började kolla på CS så var jag Fnatic all the way. Okay, nice. Så att det har alltid varit lite... Ja. Men... Ja, men nice. Och nu börjar vi ju faktiskt röra oss mot avsnittets slut, tyvärr. Det har varit jättekul att ha det här, men innan vi 100% beger oss till bollkastningen så tänkte jag dubbelkolla framtiden för dig, Nessa. Ja, just nu så är väl planen att vi ska etablera oss som det bästa laget i tjejscenen. Men personligen så vill jag kvala till FBLC också. Vi ska väl köra det nästa månad, eller om några dagar. Och ja, det är väl typ det. Vi får se hur det går. Kommer vi få se något mer content på YouTube och Twitch? Ja, Twitch ja, men YouTube, det tror jag att vi... Lite kanske Twitch nästa år. highlights kanske? Kanske. Vi får se om vi tar oss dit. Och det privata liksom, alltså om vi tar bort CS och allt vad tänker vi där? Planer, framtiden? Ja, alltså det blir ju inte så mycket privat utanför spelandet. Så att jag hoppas bara att jag kan hålla igång träningen och förhoppningsvis kunna börja resa lite igen till jul. Just. Hoppas. Ja. Tummarna. Själv hoppas man på Costa Rica. Ja, jo men det hade... I december, va? Ja, det låter... Vi hoppas. Men nu kommer vi till mångas favoritmoment. Right. Och det är bollkastningen. Och det var länge sedan sist. Men nu är vi här igen. Okay. Har du gjort någonting för att säkra... Nej. Absolut ingenting. Det ska vara fair. Inte ens visualisera. Okej. Jag har kollat. Men, du har kollat. Men jag tänker att vi ställer oss upp och gör oss redo för bollkastningen. Ja. Spännande. Och då var vi äntligen här, va? Bollkastningsmomentet. Reglerna är ju jättesimpla. Jag tänker att jag börjar dra dem lite enkelt. Ni har varsin korg, ni får hålla i den. Ni ska kasta så många bollar som möjligt i den lilla korgen på 30 sekunder. Och för varje boll du sätter så skänker vi 100 kronor till Musikhjälpen. Och just nu så har vi ju 6 500 kronor insamlat. Och Sampe, det enda sättet för dig är att faktiskt skänka mer är att slå dig själv. Och det är 15 bollar. Och rekordet nästa är 20. Men jag tror att du har 21 i dig. Ja, vi får se. Jag vet inte om det finns någon statistik på om det är liksom överhand eller underhandskast som funkar bäst. Jag funderar på den här Du tänkte Sido, du tänkte köra något unorthodox. Ja, nej men utan skruvar. Vad vet jag? En annan grej som du faktiskt glömde nämna nu, det är att man inte får kasta flera bollar samtidigt. Nej. Ja, det var ju någon som trodde man kunde dra hela... Ja, men det... Du vet den där gröna lunden. Ja, exakt. Ja, men det är faktiskt, jag sa inte det. Det är bra att du säger till. Känns det inte som att Nessa hade gjort så. Men det är bra att du säger till, man vet aldrig. Men hur som helst, är ni redo? Ja. Jajamensan. Okej, då börjar vi om 3, 2, 1, go! Okej,
Ja, men Sampe satte i alla fall en. Men nästa in har också en. Ja, men Sampe, du känner lite flow. Det har strax gått 10 sekunder. 20 bollar är målet. Jag vet inte, ibland kastar du jättelångt, ibland jättekort, Sampe. Vi har 15 sekunder kvar. Det är bara att fortsätta. Det här comebacken sker när det är 10 sekunder kvar. Inga konstigheter, Sampe. Det ser ut som att du kanske slår dig själv. Och det är 25 sekunder kvar. 25 sekunder Nej, det är 25 har gått i 3, 2, 1. Stopp! Det där var lite halvfusk. Så men jag satt inte som sista. Nej, det gjorde du inte. Men nej, men jag kastade bara. Du satte 12. Nästa du hade 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Det var lite långt från 21, ska jag väl säga. Ja, inte idag. Nej. Nästa gång. Men jag såg, alltså, vet du, jag tror att de har förlängt avståndet lite grann. Det kan vara det. Alltså. Produktionen. Ja, för att om du såg på Sampe här så första var väldigt kort också. Han kanske var van med något annat. Ja. Hur som helst, det är ändå 600 kronor till Musikhjälpen. Så jag ska bara ta min penna här och anteckna. Nu ska jag försöka anteckna snyggt, för det har ju blivit lite snett innan. Ska vi se här. Ja, var det du som skrev den där 8:an där? Otroligt. Ja, det här var bra. Oj. Det här är bra. Här är vi. 6. Och sen blir det 600. Men nu är det nollorna, va? Ska vi se. Stort och tydligt. Ja, och så rakt. Det var rakt de ville ha. 7100 kronor sammanlagt. Väldigt trevligt. Kul. Och 600 kronor tack vare dig, Nessa. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack för att vi fick komma. Jättetrevligt att ha dig här. Och vi önskar dig all lycka med alla projekt och Godsent och museer. Så förhoppningsvis Valorant snart. I'm crossing my fingers for that one. Och tack så jättemycket för att ni kollade på ännu ett avsnitt av Pantamera med e-sporten Talkshow. I nästa avsnitt så träffar vi ingen mindre än YouTube-legenden Spasi. Så kom ihåg att prenumerera så ses vi då. Tack så jättemycket. Tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att subscriba. Likea kan man också göra. Kommentera. Kommentera. Man kan dela notifikationsknappen, ringklockan. Den är viktig. Det finns massa olika grejer. Testa dem där nere.